Ska vi se, det här börjar bli du. Sittning 7 tror jag. Jävlar vad det har tagit tid. 15 timmar och 19 minuter in verkar vi vara. Vi har hittat lite gulddelar. Guldskorna. Saknar en del till för att kunna bygga ihop hos smeden. Men vad höll vi på med? Jo, vi var uppe i himlen och lämnade in lite bös så att vi kunde få lite mer ledtrådar vart skatter finns. Det kan vi ju lämna in fler om vi skulle vilja. Vi har ju ett gäng sådana där Rainbow Drops kvar. Vi vet ju inte om vi behöver dem till någonting annat sen. Det är oklart. Men det känns ju inte som vi har så jäkla mycket annat att göra om man skulle ta ett ärovar. Vad jag klarar att se på kartan i alla fall. Det finns ju säkert massa ställen vi har missat. Men jag tänker att vi kör nog hit. Det var ju en spak där med som är lite oklart vad den gör. Vi går in i slottet och tar reda på. Det var en uggla här vi kunde rädda. Har vi en flaska tror jag. Skulle vi ha köpt en flaska innan? Men vi har ingen flaska. Borde vi ha köpt det innan? Nej, vi har TP-staven så vi kan dra tillbaka om vi blir krisa. Inte något hemligt någonstans. Nej. Vill vi vara drake? Ska vi ner? Vi kan gå ner och vi kan gå vidare. Visst, jag pingvinerna är förbannade. Vad har vi på oss för grejer nu? Iskorna, behöver vi dem? Fast har vi iskorna, då får vi max fire resistance. Men det känns ju kanske inte som vi behöver det här, eller? Quick counter attack. Restore som HP. Den har vi inte levlat upp en gång än till. Pulse immunity. Vi kör på det här. Har du haft en bra dag då, Rixo, så går det med ryggen. Jag flyttar ner här kanske. Ja, just ja. Den där låste fick vi ju börja röra sig. Vi behöver väl säkert få den till att röra sig med. Är det piss? Är det så jävligt? Har du gjort några övningar eller något? Eller har du gjort med ryggen? Det är satan med vad pingvinerna droppar guld dock. Så här borde vi... Egentligen borde vi grinda guld här. Egentligen borde vi grinda guld här. Ja, det är ingen vidare det där. Jaha, vi måste flyga ner till hand. Nej, det går på tid med. Okej, vi väntar ut tiden. Flyg, spring. Okej, okay, där startade sig den. Vad hände då? Öppnade sig en nedgång där. Tjena här då. 2 timmar idag. Badrum, badrum. Alltså var det som att det var typ 200. Badrum, badrum. Spacemaker 82 CRX 100. Monster, monster,
Monster Napixel, det är. Mycket monster. Tjena Space Maker. Cool. Välkommen. Tack för bitarna. Allt gött. På din arbetslösa vecka. Jag vill inte förbli slav. Som en soldat från det vackra Rafritzia. Som en man som älskar tennis vill jag dö. Så lite onsdagspenis ifrån Vixosten. Tack så mycket, Vixosten. Och här har vi en musik nu till. Cool, tack. Då har vi bara 6 noter kvar, va? Eller? Något sånt där. Där vill vi försöka ta oss in. Så är det. Jag har det fel direkt. Om något man vill så är det det. Fan, vi kommer dö här. Vi har svin mycket pengar dock. Vi bör som sagt grinda pengar här, tror jag. Pingu har massa pengar som du säger. Hur som helst, innan vi tar oss vidare, vi måste till stan och köpa flaska, tror jag. Vi drar. Nej, gubba åt rätt håll. Men vad fan hände där? Jag dunkar in i något. Jävlar. Sånt där är farligt, Space Maker. Lurigt. Blåmärke på ollonet, han hade spelat paddel. Jag tänkte att han använde racken också. Ja, det där paddel har jag aldrig förstått mig på, är det något kul? Det känns som en riktig sån hipster-sport, höll jag på att säga, men... som var en fluga. Jag tyckte det öppnade till alla paddelhallar överallt. Men sen la väl säkert många ner. Men det kanske är kul, vad vet jag. Mellanchefsport, är det det? Kan det nog vara. Vi har ju massa grejer här om vi vill uppgradera något bös. Alltså, vi har ju inte så mycket uppgraderat den. Infinite Fireballs. Using Fireblade, det kan väl gå kanske. Guldgrejerna verkar man inte kunna levela upp, för de ser vi ju inte här. Nu har vi köpt en flaska. Vad är det mer vi kan köpa? Inte så mycket mer, vi sparar pengarna. Två till tre av 10, men konstant, och fy fan. Badminton är mysigt. Det var många år sedan man lirade. Beerman kan få spela med sin batong. Kött och viltbord lät ju perfekt. Där också ska det ju vara någon nedgång vid kyrkan som vi inte har klurat ut. Ser man ju på kartan där. Vi får nog försöka klura ut alla de här hemligheterna sen. Fan.
Nu har vi öppnat bägge dem. Nej, det är en sån här miniboss. Fy fan. Han slår ju stenhårt med. Nu dunkar han så här i huvudet. Aha, det fick du den jäkel. Nu nedväg fick vi här då. Hallå, det är spess. Kött. Skål och välkomna. Det är vilt. Viltboda. Fy fan vad gott. Minibossgege, tack. Authorized guards only. Any outsider beyond this point will be sent to prison immediately. Här kan vi krypa in som mask, ser jag. Fängelsehålan. Okej, okay, det finns här. Det luktar som gris här. Och jävla här råkar kasta en bomb. Inte det jag skulle göra. Slicka på något. Vad är vitsen? Här känns det som det borde finnas någonting. Ja, det bör du fan göra, Despes. Har du lukt på någon bra film? Pingis också, det här ska jag ge. Fick pingis. Det känns ju som det ska vara något här, eller? Icke. Jag får komma något alltså. Oj! Jag åkte rätt i finkan, jaha! Jag åkte rätt i finkan bara vi träffade han. Ah, så måste vi... Nej, måste vi smyga nu eller något? Ja, det måste vi. Yippie! Nu, Space Maker. Klitschig film. Dark Shadow. Var inte jättebra. Hallå Sisu, god afton, välkommen. Läser musik, hur är ljudet förresten? Det var en massa uppdateringar och bös innan så... Packar det säkert lite uppinställningar. Kan vi slå han i ryggen? Nej, det kan man inte. Okej. Okay. Det här blir strävigt. Ja, jag kollade klart på... Jag skrev i Discorden där. End of... the fucking... End of fucking world tror jag den heter. På Netflix. Två säsonger, se den. Svinbra. Märklig. Märklig, men väldigt fin. Woppa Ara. Woppa! Tjena Domingas. Välkommen. Skål. Tack så jättemycket för 11 månader, gubben. Du ser från varann ut som en kvaddad padda. Ska du ha en stänkare? Nej. Nej, nej, du hör ju själv. Klassik Domingas. Tänkte det, Domingas. Fan med skit, pingvin! Efter 11. Trots efter 11 månader ser jag fortfarande ut som en kvaddad padda. Kladdad padda som Stian säger. Allt gött och mingas. Oh,
hopptävlingar, det kan jag tänka mig kan göra ont. Och det låter som en redigt dyr hobby, Rixost. Gungbini. Jag får flytta hit, Error. Men hur skulle jag komma över den där då? Ah, vänta, här kan jag grisen lukta på något. En spak. Aha. Grisen, pingvinen står ju och kampar där. Vågar jag fan inte vända det. Oh, diamant. Där står också en och kampar. Aha, det är en maskos. Ja. Jag misstänker att vi ska göra äta upp den där på något sätt. Behöver vi den då? Typ där. Aj! Där var det ruk. Han är med! Åh, oh, så får man börja hela vägen här borta. Massa estetiska djur. Ja, det är de. Espes brukar rida runt på en älg istället, har jag hört ryktena. Snäll häst. Det var en jäkla massa jobb med det. Här fick vi en skitpingvinklipp med. Vi har snart hela djurriket, tror jag, Spacemaker. Vi har nu snart alla djuren som var i arken. Så, expert i det. Okej, men hur ska vi göra här? Det här var ju bökigt. Jag tror jag var inne på någonting, men vad händer om vi dunkar ner den där lådan i huvudet på en sån här pingvin? Mest roligt så. Så ser den mig väl då, eller? Aj, igen för långt! Eller, kan vi maska oss in i luften? Nej, det kan man inte. Hallå, pinge! Gick det med groggandet igår, Pinge? Glissaden runt testen, så att säga. Ja, fint här. Ja, det är rena muskler. Okej, där ligger den på lådan. Men jag funderar om vi skulle haft lådan på knappen. Mm.
Det känns inte som det här kommer gå. Jag tror jag gör något fel. Men vi kommer ju inte in där. Och så va? Hur kunde han se mig där? Strax under 06. Dunderförkyla är jäkla ungen alltså. Jag får kröka bort förkylningen. Lite whisky brukar alltid hjälpa mig. Hjälpa mig på mesta. Och någon Wonderboy-favorit ping. Eller du är mer Adventure Island-snubbe säkert. Första Wonderboy på arkaden. Det är det man... Det klassiska. Kan man putta på den där knappen som mask funderar jag på. Kan vi putta på den som mask? Ja, det kan vi. Men vi kommer inte ner i hålan där längre. Så vad gör vi för fel här? Vi lägger den där. Och så puttar ner den på den. Vad händer då? Ingenting. Vänd dig. Kommer ju liksom inte in där. Vad? Vad fan? Det är klassiska skateboard, stenyxor och sniglar det. Fin skateboardhjälm har han också. Masken putta in boxen längre. Han. Masken vill ju maskas in där, men det klarar han inte. Han är med skitmask. Vänta. Ja, men masken kan putta den lilla boxen, ja. Men jag kommer ju ändå inte tillräckligt högt upp för att kunna ta mig till hålet där. Kanske fel. Eller, jag är uppenbarligen fel. Men kan vi... Det är här jag vill ta mig upp, du. Kan vi... Masken klarar inte att hänga så här. Jag vill ju till den... Jag måste till den knappen på något vänster. Och så här långt måste vi nog... Jag vet inte, jag funderar också på det om vi ska döda han ena pingvinen där.
genom att putta ner boxen i hubben på han. Vi testar det först innan vi gör något annat. Kommer han så långt? Ah, då missade jag. Där borde han stendött. Han hade fan inte kunnat skrika in eller blåsa in en visselpipa där. Han var... Jag trodde att jag skulle ge den en extra lång knuff där, men icke. Det är trevligt att det är god musik här i alla fall. Det är i alla fall att det inte känns lika hopplöst. En pixel fel. Ja. Det är det. Gå lite sakta. Men så går han åt det hållet. Nej men. Jag blir tokig. Frågan är, om vi bara puttar som mask. Ja, det går inte nu, för nu kommer de från bägge håll. Klarar man att hoppa över han där? Hur långt? För innan gick han rätt långt till vänster. Vi puttar bort han. Ja, kan vi putta ner han i hålan där? Ah, så där. Nu kanske vi har något. Man kan använda den till att putta dem med. Så. Okej, vad händer nu? Ja, men nu är vi nog, nu har vi det nog kanske, om vi inte klantar oss. Ja, han drog, tack. Åh, oh, det gick. Okej, då vet vi hur vi klarar det rummet. Ett rum närmare. Jag får fan dricka lite öl på det. Skål. Nej, men det är mer såna där. Den skatten vill jag ju ha. Hur kommer vi dit? Det är väldigt oklart. Vi behöver bli mask från något annat ställe. Larry, is that you? I took you so long. It's your turn to guard this door. Better keep a low profile. Thought I heard someone coming. Larry better not keep me waiting much longer. Men Larry? Let's do the usual password security check. Which round vegetable do the royal guard eat the most? Radishes, Brussels sprout, sea beans. Radishes borde det vara. Aj! Och där ugglar vi, hamnade i någon annan fängelsehåla nu. Leisure suit Larry. Okej, vi hamnade i en annan fängelsehåla, men... Där är ugglan som vi ska rädda ju.
A new cellmate, and who might you be? I'm Jin. I mean, who are you? My name is Sir Hoots. Finally found you, your apprentice told me that they locked you up, so I came to rescue you. I can only imagine how worried Julio must be. But by the looks of it, you're in the same predicament as me now. Don't worry, I'll figure something out. In the meantime, I'll have... Nice. Okay. Grisen kan lukta något där. Okej. Ost, korv, evighetssymbol och ett äpple ser ut som, va? Ska det betyda någonting? Okej, vart hamnade vi nu här? Den där saven vill vi ha innan vi gör någonting annat, så tack. Fan. Nej! Oh, det där var nära. Men flyga upp här, vad fan är det? Jag når inte upp. Det var ett rum till där till vänster. Inte vart. Eller ska vi ta en Larry? Ja, men vad fan? Ja, men. Det här är svettigt. Spacemaker är så nöjd nu för det är smygiga grejer som oss. Ja, och nästan värre än skräckspel det här smyger runt. Där var skatten. Okej, vi tar oss ner igen och så... Detta är både smyg och plattformschufferess. Det var inte rädisa. Äpple då. What has never been a royal guard password before? Det var en korv i rummet. Ska vi i fängelse sådant? Ska vi gissa på det? Va? Hur ska man veta han frågar? Ja, jo, men det var det enda. Korv, ost, äpple. I all evighet. Korvost i all evighet, det kan jag gå med på. Men det är äpple i all evighet. Vi testar han Larry där en gång till. Annars så försöker vi ta oss till vänster där. Den skattkistan där är jag ju god på. Which round vegetable do the royal guards eat the most? Tomate? Tjena fatte! Allt gött. Onions? Royal guard? Tomate kanske? Det var... Nej, mer frågor! How many holes are there in the cheese? Nej! Oh. Då skulle vi ha memorerat det också. Nej, det är gott. Det är lillördag, vet du, Patte. Det är bra. Vad är det själv? Tolv kanske? 13 hål i osten, säger jag.
Okej, vi får memorera. Det, så det är en tomat alltså, inget äpple. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 hål. Vänta, kan vi fota de där frukterna? Eller grejerna? Fängelsehållan, så. 3, 6, 7, 8, 9 prickar på korven. Jag såg att du var inne, du körde lite mullemäck igår. Jag var inne och lurkade lite när du åkte runt med någon båt. Ni blåste för lite eller något så. Jag trodde det var du som var mulle, jag fattar. Den indiska mulle. Ibland får man smyga. Mahatma Mecke. Korv. Nej men vad det var? Jaha, nej men åh, jag har ju svarat korv där en gång innan. Och det var fel. Ändå så gör jag exakt samma igen. Jag får skylla på fatter, han kom in här. Bli motiverad. Hur många? Det kan inte vara så många frågor, eller? Hej, hej, måsen. De äter tomater. Det var 13 hål i osten kom vi fram till, va? Eller vad sa vi? Då fotade vi då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Så, nu ska vi ha senat igen. 14 hål i osten. 3 frågor är det. What can you bake by mixing all of our passwords together? Ost, korv. Tomat och någonting. Pizza, tänker jag. Alltså, man kan väl ha korvlasagne med, men tiramisu. Spacemaker, nu får du svara. Vad är det, en tiramisu? Det är fin, du fattar. Tiramisu kan man inte ha korv i, tror det. Okej, okay, vi har chansen pizza. Jaha. Choklad och korv, ja, okej. Pizza. Now it's your turn to be the guard door, see ya. Vi klarade det. Så gött, okej. Okay. Då har vi tagit oss till något nytt rum. Där det är mer smyg, tjockress. Där är det ju något hål. Där har man inte mycket tid på sig innan klättra. Okej, men har du... Bort! Vill vi maska oss in här? Nej, jag vill maska in här uppe. Kommer vi till skatten här? Ja, det gör vi. En nyckel! This key should open the cell where so... Där har vi nyckeln till att låsa upp ugglefanskapet. Nice! Tiramisu. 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 Du kanske gillar om du får korv i den. Okej, men det där, det är lite progress nu. Då bör vi först flyga upp och savea, tror jag. Ja,
Vi drar upp på Saivar och så sen försöker vi ta oss vidare där. Birgitta och fina brön. Ja, bra vet jag. Det här var ju strävligt. Här måste vi nog vara lejonet snabbt, tror jag. Och så göra en sån. Okej, här då klarar jag verkligen. Här är det. Där har vi nyckeln till ugglan, men vad är det gör den högra dörren när man är lite nyfiken på? Vi kollar det först. Okej, då kommer vi in i min cell. Nu ska vi rädda ugglan. Jag såg att jag så inte avfetta. Tiramisu. Yes. Return with the key. I was beginning to think you didn't give a hoot about me and left alone. Of course not. I still can't believe Mysticat locked you up. He's definitely up to no good. He knew with the moment he began asking strange questions about the orbs that go beyond restoring everyone to their normal form. Anywho, let's go back to my tower so we can safely talk further. Nice! Ja just det, jag har ju TP-staven, den glömmer jag. After everything that's happened, I believe Mysticat wants the orb to perform a powerful ritual that could plunge our world into darkness. Say what? I thought collecting the orbs would restore everyone back to normal. I have that ability, yes, but I doubt it's why Mysticat wants them. I can no longer be trusted. I bet it's the reason Uncle Naboo got those strange powers and went out of control. Where to find him before? I'm afraid Naboo has already been captured. I saw the royal guard escorting him to one of the deeper dungeons. I can help you into the castle, but first I need an important item that was stolen by a cunning treasure collector named Malino. Just jag vill leta ju också efter den där kilin. Ugglan gillar nu hoters, det tror jag också är då. Det är väl alla. But Jerk took my dragon talisman. Please tell me you know where he hides. Live in a place few there go to Deadwood Graveyard. Vi har ju varit vid Deadwood Graveyard, men där kunde vi inte ta oss vidare, va? Mhm, ja det var det med vattenfallen. Lots of thorny plants. I don't recommend accidentally sitting. Ja, det har vi redan befarat. Nice. Har vi räddat ugglan? Just jag här inne vet vi inte vad som finns här. Det är också något märkligt. Korset där vill vi ju ha. Men hur kommer vi in där? Det är väldigt oklart. Mm.
Oj, vill jag åka ner här? Vi kunde ju handlat grejer i himlen kan jag få med. Nu ska vi ner. Ah, ner här bort. Men vart var vattenfallen då? Kan vi se det? Nej, toggle names. Så. The Falls, det är väl dit vi ska då? The Falls. Fan. Vilket spel var det? Det var... Var det Batman Space Maker? Det hade de jävligaste vattenfallen. Castle Prison. Har vi utforskat allt det? Men vi kan gå... Nej, vi kan inte gå längre till höger. Den... Där är det ju någon hemlig grej. Skyrim var mycket fint. Här kan vi köpa faktiskt någonting nytt om vi skulle vilja. Ska vi köpa en sån? Nytt vapen är väl trevligt kanske, tänker jag. Vi gör det, så. Fast nej, vi skulle ju spara 1500 där. Det är det vi pratar om. Nej, men nu har vi ett nytt vapen i alla fall. Det är säkert trevligt. Spjut. Nu vill vi uppgradera dem här. Om vi kan. Spjutet tillhör... Aha, de tillhör stöplarna. Spinnattack. Spinnattack. Nu gör vi bara en spinnattack. Max. Jag vet inte hur vi gör den. Ja, så. Nice. En sån har man ju i Wonderboy med spjutet på Mega Drive Wonderboy med, va? För mig. Okej, vi TP:ar hit och så måste vi ta oss. Eller vilken väg är närmast till vattenfallet? Ner där. Och det här är den närmaste vägen. Is it true there's a haunted house near the graveyard? Korken. Kan vi spinna upp korken? Vi vet fortfarande inte hur vi får upp rummet. Passa på att sova här när vi ändå är här. Sex stycken kvar. Vad är det mystiska här? Vad händer när jag slår på den där knappen?
ska ju finnas en nedgång här någonstans. Det är väldigt märkligt där. Den är jag nyfiken på att klura ut. Ja, är riktigt bra musik där. Bong, bong, bong. Ska spaken vara åt andra hållet? Blir det fler hemliga spake? Väldigt mystiskt är det i alla fall. Jag ser liksom inte att det händer något när vi slår på den. Var är denna vägen? Edward Graveyard. Så här någonstans ska vi hitta en dörr nu som vi har nyckel till. Just det här var bökigt som satan då. Aj, ja men slicka inte på den. Fel knapp. Resnohead. Ädelappen och monsterpojken. Ja, där ja, där. Nu hittade vi rätt direkt. Ha, må gött. Nu har vi nyckeln. Det är vilken fin drake vi har fått. Vi köpte precis ett nytt spjut till mig. Alltså. Tänker att vi ska tända alla facklor kanske på något vänster. Fan, ska man hinna göra det då? Så. Nej. Nej! Skitfacklorna. Mm. Okej, precis när den kommer där, så. Nej. Sen. Nej. Åh, där hade jag den nu om jag inte hade klantat. Ja. Nej, men. Jo, det lät... Nej! Köttbullarna igen.
Jaha. Nu är det sånt här bökigt igen. Fan. Så. Ah, suger så jävligt på det här. Och så var jag millimetern för sen. Kan man inte bara dunka upp dem där? Nej, då pajar vi då. Hallå Swanty! Till. Nej, nu är det inte här då varv. Nu är det... progressvarv jag håller på med. Eller... försöker jag någon progress? Men det går sådär! Fick stenen i huvudet. Jag får sluta vara så här dålig nu. Fort rulla, så. Tack. Och så var det en ismygga såklart. Ja, men jag trycker på fel knapp. Det går inget bra nu. Vi får bara döda han så vi blir av med han. Nej, då dör vi själv istället. Hatan. Måste vi väl göra om allt. Nej, jag behöver mer öl till det. Det här funkar inte. Åh, oh, Beerman. Ja, man kan nästan tro det är du som spelar Beerman. Det var roligt, då måste vi göra om det här med. Eller nej, det behöver du inte alls va? Åtta eld. Hur ska vi få den stenarna dit? Kan jag bygga is på något vänster? Vad har vi av items? Jag kan grodan äta upp en sten? En köttbullsten? Nej. Jag behöver nog fan hämta en mangoipa till, tror jag. Jag gör det. Det stod alldeles för fort. Ja, jag kan kanske isa vattenfallet. Jag kan pröva. Vi ses alldeles. Med mangoipa får vi ha. Kika. Skaffar du alla grejer när du spelar det här Resonar, minns du det? Det skiter i det. Nu får vi dricka massa mangoipa, det måste vi göra. Fort. Nej, vi vill döda han där. Först, han är jobbig. Kan vi flyga upp här? Nej, det är från jag kom.
Så. Då tar vi på oss isvärdet. Okej, då kan vi bygga en bro där. Den måste ju nå... Det är så jäkla ont att bli träffad av de där stenarna med. Rulla snabbare. Rulla snabbare. Så. Tack. Ett. Så är det en sån här grodslicka grejen. Varför åkte den in så fort? Den slickade jag på den två gånger. Eller ska vi bygga en bro här med kanske? Isa och bygga. Din trötta grej. Så. Men nu måste jag klicka bort den där. Så. Nämen! Va? Jag är tokig på det här. Så. Inte så. Hallå Goliat. Välkommen. Så här skriver du för att få fram den space. Jag tror det har nästan nu antagligen passerat 500. Jag har fått väldigt många fria. Jag är glad för. Döda han. Och så respawnar han. Det är ju det som är så drygt med. Groda. Det gör ju helt sinnessjukt vad ont det här gör. Så, nu har vi den första där. Där, så. Här hade vi något. Vad finns här? Och miskorna. Hur är det med golleboller då? Groda. Gå in. Var hamnar vi nu? 77,6% har kvar då. Lite mindre sten än i huvudet hade hjälpt. Vad är grejen här då? Jaha. Den triggar en sån som går dit. Den skjuter dit. Måste vi ha den där kanske? Så den är.
Då skjuter den dit. Det känns som att jag har en för lite, eller? Alltså, varför kommer skotten där nu? Jaha. Eller, jaha, det... Men här då, det här pusslet. Var ju lite besvärligt. På en onsdag kväll känner jag. På stenen där bomben. Ja, men det var där jag hade den innan. Där är det, menar du? Där. Och det där du menar. Nu kommer inte bomben ut då. Nu har jag nog buggat sig. Bakgrunden. Jag tror jag måste snabba mig. Nej, det kan jag inte snabba mig. Den kommer ju aldrig åka ner. Det vill vi inte ha den. Resten har varit i grottan så mycket det hörs. Så... Vad är grejen här? Jag kan vara gris och kasta bomb. Man kan kasta bomb under vatten. Jag tar på oss heavy bootsen. Jag är så gris. Jag kastar bomb på den. Nej, jag tror inte kan. Fast jo, vänta. Om vi kastar en bomb... Aj, men nu blir jag mask. Om jag blir... Jag sprängde den sista, det var sista bomben, okej, då är den taktiken körd redan. Den ändrar bara de två riktningarna. Som har någon teori här. Har vi någon pusselexpert i chatten?
Där skjuter den upp dit, men det hjälper ingenting. Jag behöver liksom få... Jo, det här kan hjälpa. Nej, det gör det inte. Jo, vänta, om man är riktigt snabb där kan det nog funka förresten. Nej, men där gjorde jag fel. Den, och sen vill vi ha. Nej, det går ju inte. Jo, det går. Det går nog. Det här kanske kan gå. Nej, det går inte alls för den. Ja, jo, men nu har jag det nog. Nu har jag det nog. Vi tar den där. Ja, jag tror jag har det. Jag ska bara göra som jag tänker mig. Där ja! Uff, där gick det. Och en bautakista. Oh, vi hittade, vad är det för del? Bracelet? Nej, inte bracelet. Kunde vi inte fått skodelarna så vi hade blivit färdig med någon? Bracelet har vi på 2-5. Svärdet vill man ju också ha. Skölden har vi inte hittat någon del av. Det är ju sjukt. Ja, tack, men... Vi gav mig ju... Ja, okej då. Någon gång kanske vi blir glada av det där, men inte nu. Det var så mycket annat jag hellre hade tagit i den där kistan, kände jag. Otacksam. Ja, det är strävigt då. Det är riktigt jobbigt. Skål. Har du gjort det idag, Resnor? Åh, spöke. Där är graven. Okej. Okay. Kyrkogården. Kolla vad som finns här uppe först. En uppgraderingschauffress. Började ju, alltså utforskar vi det här området och det är där uppe där, så har vi nog, då har vi nog 100% där, vi är nog snart kartan. Men ja, den här var ju god till EP:n här, eller ja. Jo, den är riktigt god. Nu drar vi och... Varför lyser den ena EP:n här? I Misty Woods? Är det någon grund till det? Åh oh, fy fan, det är lätt slitsamt. Det är lätt. Alltså det är lite strävigt. Där har vi en kista. Nej, jag hinner inte. Hur ska vi få ta den bild vi har? Men det fanns ju skor som gjorde att man inte sjönk. Det leran vet jag. Det går nog ändå. Men jag vet att det fanns skor att köpa som... Eller det fanns skor att uppgradera som man inte sjönk i leran, tror jag. Jag tror det borde gå ändå, va? Men piss! Fladdermus! Åh, okay. Dödar allt som är jobbigt. Åh, det gick. Okej, okay, vad hittar vi nu för del då? Guldrustningsdel.
rustningsdelen. 4 av 5, den är snart. Nu tar vi rustning. En rast. Asså, du lägger ner det sen. Ja, men det kanske kan lägga göra. Vem ska du då spela? Vad ska du då göra resten här? Du ska spela Harry Potter hela dagarna. Okej, men den där var ju trevlig att få tag i. Men jag vill ju ha en hel rustning. En hel, alltså vi vill ha hel guldrustning. Hur kunde jag TP'a mig hit men jag kan inte TP'a mig härifrån? Är inte det också märkligt, eller? Varför kunde vi TP'a oss dit? Nu förstår jag ingenting. Oj! Varför kan vi TP oss hit när det inte är en teleporter? Är det någon som förstår det där? Det är ju ingen TP där. Greenfields. Sina med, fy fasiken, Sina, det lät fint. Jag har ju Sina på Game Boy Color, kanske borde köra någon gång. Men nu funderar jag på att byta något inom samma... Badrum, badrum. Samma... Badrum, badrum. Spacemaker 82 Cherry X100, ska vi pila bananen i min trädgård? Du och jag, wow, wow, wow. Pila allt du tors där i min trädgård. Ta vad du vill ha. Vi kan pila penisen den hala. Ge och ta, wow, wow, wow. Men för varsöpul får du betala. Det som jag vill ha. Där är allting skont och varmt och rart och doftar sommardrömmar. Där så kan vi ha det underbart. Bara du och jag, ska vi ta på bananen i min trädgård? Jag åt dig och du åt mig. Inget syns och hors där i min trädgård. Kan jag lova dig? Fan, Spacemaker. Skål. Tack för den fina sången. Är du färdig nu, Bearman? Ja, bra. Du har inte gjort mig vettigt idag antagligen, Bearman. Det var provsmakningsdag. Jag har Bearman varje dag. Jag säger det inte till någon. Någon skola? Mm-hmm. Ja, nej, men det förstår jag. Det skadar väl inte, det måste finnas hur mycket sånt som helst där nere där du bor. Det är ju fördelen. Bo i en större stad. Plocka körsbär i min trädgård var det. Du är wow, wow, wow. Pilla alltid törstar i min trädgård. Ja, sen om man vill fantasin är det fan inget fel på Stay Space. Hade ni provning idag? Vad var det provning på? Okej, nu har vi sovit och vi har fyllt upplivet. Ska vi dra till kyrkogården då? Eller ska vi grinda pengar och köpa någon tjofräs? Vi bör antagligen bara ta oss vidare till kyrkogården. Nu savear man. Det här spelet savas väl automatiskt hela tiden.
Då har vi originaltexten, ja. Ska vi ta på banan istället, ja? Oktober, ja, just ja, det är dags för oktoberfesten nu snart. Överallt, ja. Ja, vilken fin... Det låter gott, Birman. Ja, det är ordnat. Det är ordnat alltid. Ordnar sig för snille gutter, eller vad är det man säger? Jag får bara säga att du har varvat grottan flera gånger. På vilket jobb som helst. Nej, en eld... Hur många eldskott? Vi har 20 eldskott i grisen. Ah, 90! Va? Vadå, det kan ju vara helt omöjligt att man ska kunna levela upp ett eldskott till 100. Nej, den stack efter vi sköt den. Spöket snodde sist. Aha, men vänta, då är det kanske inte 100 varje gång. Kan vi slicka på dem där? Nej, jag blir förvirrad. ...79 skott nu. Om jag drar härifrån, vad händer då? Och fyller på mina skott. Det är jag nyfiken på att göra. Jag vill ju öppna den kistan om vi kan. Bara den inte nollställ sig. Men fan vad många gånger vi måste göra det i så fall. Jag är nyfiken, är man. Riktigt nyfiken. Korvvattnet. Oktoberölen. Vad är det för speciell oktoberöl? Är någon vet? Är någon vetöl det också, Beerman, eller? Va? I dalet. Men nu har vi fått en sån lila chauffress. Är det där man använde staven sist, kanske? Är det det där? Nej. Har vi en affär närmare? Vi kan fylla på, det måste ju finnas en affär närmare. Vi ska springa hit varje gång, det är ju bökigt. Men då säger jag att vi köper 20 sådana till nu. Det kan det vara så. Deadwood Graveyard. Säger den 100 nu eller säger den 80? Det vet vi inte. Ja, den börjar... Nej, den börjar inte om på max, men den är mindre. Måste man vara snabb och göra det här eller? Vad är grejen? Nu är den nere på 70 något. Vad är grejen? Vart har vi en affär närmare? Vi måste studera kartan. Där har vi en TP. Vad har vi i närheten där? Den där borta vid piratskeppet. Nej, men den är svinlångt bort. Här uppe i himlen. Vi köper magipåfyllning där.
Kanske. Det är någonting märkligt med den där kistan. Det är vanlig eller det är lager. Snabb skulle jag vara, nu har jag inte varit snabb då, men... Ja. Är den på 70 eller 80 någonting nu? Nej, den börjar på 94. Va? 94? Men de var ju på 99 i början, va? Okej, vi struntar i den för nu, för jag förstår inte. Det är någonting konstigt här. Eller det är något lurt här. Något väldigt märkligt här. Jag tror 20, det kändes ju som 20 max, liksom. Ah, just ja, drakelden funkar ju för fan. Vi kan ju spotta eld med draken. Oändligt. När det är elden, då är det ju hur långt som helst. Varför kom inte, tänkte vi inte på det innan? Ah, den drar det. Fan med. Ibland övertänker man. Ibland tänker man inte alls. Men det är ju ett skelett! Nu dör vi snart igen. Och så kommer den tillbaka. Har vi något bättre vapen? Eldsvärd. Killen där. Jag ska ha den där kistan. Gråka. Ja, det är Liemann här med. Då öppnade sin en dörr där. Jag bajade. Där har vi en dörr med. En säng hade varit trevligt alltid. Där har vi en vapen. Nu vill jag inte gå in där, för då nollas, nollställs säkert sista. Snart så. Ska vi bara överleva. Aj! Där! Okej, en nyckel till någonting fick vi. Haunted Manor Key. Gelindra? Åh, herregud. Här kan vi köpa Mage... Onyx Bracelet. Magic Vestments Wand Bomber Wizard.
Man vill ju köpa grejer här. Ska vi ha magi-armorn? Vad ska vi köpa? Eller ska vi inte köpa något? Eller ska vi spara pengarna? Okej, okay, då kommer vi in där. Med den nyckeln. Fan, där dog vi. Vi låser ju upp den här dörren. Den är jag mer nyfiken på först. Vi bör besöka alla gamla butiker sen någon gång med. Här har vi något sånt här grisrum. Vad är vi uppgraderade där? 20 såna. Var det tornado vi behövde 20 någonstans? Vi var ju på någon kista. Nej, 25 tornados nu. Eller var det blixta vi behövde 20 av? Det gjorde vi ju häromdagen när vi gick i ärovarvet fastnade. Var det någon grej vi inte kunde öppna? Men då minns jag inte vart den var någonstans. Där också ser vi ovanför träsket ska det finnas någonting. En väg att gå upp. Ja, vi får snart köra ett ärovarv igen tror jag. Nej, jag inte. Jag borde ha gjort det väl. Men jag gjorde inte det. Borde absolut ha gjort det. Vad tyckte du om Siberien då, Berman? Verkar det bra? Jag tror de var svinbilliga att köpa digitalt i alla fall. Ettan och tvåan, typ 40 spänn tror jag. Eller för både ettan och tvåan digitalt på Twitchen. Men du körde... på någon annan konsol, va? Mm. Ja, miljöerna så är det trevligt. Hon... tjejer man spelar hon. Så det är trevligt. Mm. Nice. Ja, det är också... ettan och tvåan i samma kassett, eller? Den fysiska menar jag att jag har sett någon sån dubbel grej. Mm. Vad ska vi... Jag tänker att det vi bör göra är att spara pengar, 1500. Till att köpa... Alltså vi kan grinda pingviner. Fast man är ju nyfiken på att köpa alla rustningar. Alltså vi vet ju liksom inte vad slags sättbonusar man kan få. Samtidigt så är jag ju fan mer sugen på att fixa guldrustningen också. Det är så mycket jag vill ha. Vi köper några ledtrådar här. Mhm, de finns på separat också. Okay. Vi köper några sådana här. Jätte. Fyra. Fyra ledtrådar. De är utspridda överallt. Okej, vart? En är här i vulkanen. Den är nära CP'n egentligen ändå. Den där, ja det var ju den. Vi visste att det var något hemligt där. Den där vet vi inte riktigt hur vi kommer till. Och vart var den till? Under vattnet här borta. Ja, men det är piratskeppet där som inte heller klurar ut hur vi kommer in i. Ja, nej, jag har sett att de är billiga. Billiga spel gillar vi. Mm. Om något vi gillar så är det billiga spel. Okej, men vi går på lite skattjakt nu. Vad är klockan?
skattjakt innan vi progressar. Vi kan ta oss två, tre skatter kan vi ta i alla fall. Kanske två kan vi nu ta. Någon är väldigt oklar. Här har vi missat någon alltså. Vad kan vi ha missat här? Så vi kan ta oss bort. Vi kan ta oss upp där nu faktiskt. Här ska vi ha missat någon skatt tydligen. På med full isutrustning. Vi har max fire resistance. Här ska vi ha missat något. Ja, jag vet det fan det är FK. Jag vet inte. Jag föredrar billiga spel. Någonstans där vi står nu ska det finnas något. Men vart? Typ in här? Mm-hmm. Ja. Här någonstans ska det finnas något, men jag förstår inte vart då. Det är inget att lukta till med grisen heller. Det är väl på denna. Men jag köper hellre ett spel för 200 nu och det är värt 200 nästa år också. Då kan jag köpa fem spel nu. Det kan också vara på denna. Där har vi en kista. Där har vi en kista. Det är den som vi letar efter kanske. Hur är tanken här? Dunka den åt sidan. Ah. Det är nog kanske denna kistan här. Men jag vet inte hur vi... Jag håller med Wesley där. Ja, men nu är ju... Dunka, hoppa upp. Vad är grejen här?
Jag kan ju inte göra något så som de ligger nu. Ja, nej, både du och Resner och Sally, men det gör ju aldrig. Skillnaden mellan oss. Om jag inte råkar köpa någon tablett av någon konstig anledning på fyllan, då kan jag ju... Aha! Fast dunkar jag den där till vänster nu så dör jag väl? Ja, det gör jag. Fan! Då blir jag one-shotad. Men okej, där har vi någonting. Där har vi någonting. Lejonkungen all over again, ja. Fast lejonkungen fick klippan i huvudet. Okay. Ja, men just nu tog vi oss i vulkanen på att vi köpte en grej med en skatt... Så att vi fick en ledtråd att det finns en skatt som vi hade glömt i vulkanen. Det är därför vi är tillbaka här. Vi är ju egentligen klar med vulkanen, annars. Tror vi. Eller tror jag. Men nu är jag lite kort på den kistan där. Jag ville hitta gulddelar, det är det. Ja, jag vet inte fan, han fick... han fick några grejer i huvudet. Han fick de där galopperande grejerna i huvudet. Men hur lyckades jag? Jaha, sådär. Det är bökigt som fan med det här. Riktigt jäkla bökigt. Man måste träffa på pixeln där. Så vi behöver bygga oss upp tre här. Den måste vi få bort på något sätt. Dunkar den så dör jag väl. Nej, jag inte så. Bli av med lite sådana. Vill vi det? Så störigt. Jaha. Hur kommer jag komma upp där som mask? Vi kan inte masken bara hoppa upp där. Sådär, nu har jag ju blockat så nu kommer jag absolut inte upp. Jag förstår inte pusslet.
Det är så de säger. Spring och dunka upp en upp där. Men nu har vi en där. Och kan vi inte bara... Varför gjorde vi inte bara så här direkt? Nej, det är inte den som är skatten. Det kan. Det är omöjligt, va? Varför gjorde vi inte bara så där direkt? Var det det som var skatten? En pengapåse? Fan, vilken fail i så fall. Att nej, det tror jag inte. Jag kan fortfarande inte gå ner i den. Hållande. Det är någonting kvar här. Tror jag. Antagligen är det något maskol gömt. Det är antagligen någonting bakom den kanske. Misstänker jag. Men jag har inte tålamod att ta reda på det. Vi skiter i det här nu. Det var det sämsta pusslet. Vi drar. Så. Vad hade vi mer för trevliga? Jag skulle kolla på kartan först kanske. Där nere har vi någonting. Den är ju inte så jobbig att ta så det är bara ner till staden. Och så ner där, okej. Okay. Jag vill ha guldrustning. Eller jag vill ha guldgrejer. Är det denna vägen? Ja, det är det, va? Är det in här eller är det med masken där? Nej, här var det mörkt. Inte här. Masken så. Ja, men här. Här ska det finnas något. Nu är vi typ där vi fick masken i spelet, va? Ovanför oss här ska det finnas något. Ovanför oss här. Då kommer vi att gå in i det maskhålet. Aha! Det var en musiknot bara. Fan vad snålt, men okej. Då har vi bara fem musiknoter på. Vi får ju hoppas att man får något bra om vi hittar alla dem. Det var riktigt snålt, var det inte det? Eller jag bara kräsen med skatterna. Okej, men då har vi den. Och så här vet vi inte hur vi kommer upp där. Och så hade vi, har vi ju i båten där nere, har vi en kista. I båten, den vet vi inte heller hur vi kommer åt. Jag tyckte fan det var jävligt svårt. Bra du håller med mig för en gångs skull. Håll på dig gubben. Och er andra också. Vi försöker klura oss in i båten. I båten. Ja. Ah, här förstår vi oss inte heller på med speglarna. För spegelpusslet här förstår jag ingenting av. Men det var ingen som gjorde. Så det struntar vi också
tills vidare. Det vi känner oss smarta, så det lär ju inte bli denna genomspelningen. Löp, lejon. Ananasramlösa, det låter det. Det är lite bomb. Är det här vi vill ner? Nej. Här vi vill ner. Där har vi en kista. Nej, det var inte den. Där nere också nedanför oss har vi också något hemligt som vi inte har klarat. Men vart var båten då? Vi har ju sett en båt där vi inte... Snurrar. Aj! Full space. Ja, det är väldigt bra musik. Lätt att sjunga med här. Men nu är jag vilse. Nu hittar jag inte ens båten. Vi fortsätter progress under jord då. Våra ärovar blir bara sämre och sämre, känner jag. Där vill vi in. Vi sparar lite pengar. Vi grindar lite pengar. Så. Tror jag. Och sen funderar vi vad vi vill köpa. Vi har så mycket vi vill köpa. Jag lämnar in vår musiknot, ja. Har vi lärt oss en ny sång då? Fem saknas. Så varje annan vi hittar nu ger oss en låt till i alla fall. Så. Okej, vi drar oss in i spökhuset. Eller vad är klockan? Han, klockan är 10. Det är snart att vi lägger ner. Det tror jag. Vi kan ju springa dit och kolla läget in i alla fall. Jag behöver byta vapen. Mycket pengar på man. Ganska mycket pengar på det här då, de där de lovar.
fan snodde min pengapung? Jag vet inte vad som är bäst att grinda. Jag har inte klockan 10, va? Ja. Shredder. Shredder är med. Okej, vi går in i spökhuset. Spökelsehuset. Kom med just it. A day I know. Puss och så. Puss och så. Tjena, Smedis. Puss på dig med. Så mycket för resebubben, hur är det? Han anar det. Nu har vi ett utropstecken där på kartan. Vad betyder det? Haunted Manor. Fan, jag ramlade ner någonstans. Jag vill inte ramla ner. Ja, vi kanske måste ramla ner. Spökhuset är vi. Det är med. Den där knappen gjorde ingenting när vi trampade på. Är det en orbe och bös? Så har vi någonting i luften. Nu tänder vi de där orberna. Vi släcker elden här. Fly nu genom tjuvringer och press därefter kryssknappen när snoppen närmar sig hånden din. Det kan man göra. Om vi ska spela rumpeldunk så måste man göra så. Ska vi... Ja, vi ska nog ner i böset här. Är det någon portal där? Jag hatar bananer. Skåde bäpplen istället. Det är jag som bestämmer. Vad hittar du? Så ska du gå hem. Alltid datapata som bestämmer. Bitar på spis. Jag ska hata bananer. Eller vad säger jag? Spacemaker. Vi springer i lera. Vi springer snabbt. Vi kanske borde köpt den där köfräsen. Så att vi faktiskt tål lera. Det gjorde ont att vara under lera. Jag misstänker att vi vill åka med den där, eller? Vi puttar ner den. Nej, det finns för många vägar att gå nu. Jag får panik. Ja, det finns alldeles för många vägar att gå nu. Varför kommer vi inte? Jaha, för den stenen är i vägen. Okej, den tog mig dit. Det där går med ingenting, va? Vi kommer fortfarande inte in. Vi kommer fortfarande inte in där. Hur får vi bort den där böset? Gillar den inte eld, kanske? Han bryr sig inte.
Den bryr sig ische. Ska vi... Då måste vi gå den här vägen. Mystisk fin musik är egentligen ändå. Där kommer vi fortfarande inte upp. Det spökhuset är väldigt märkligt, är det inte det? Där kan vi komma till nästa våning om jag skulle vilja. Lite snabbare. Jag är stenen. Och där hittade vi en musiknod. Den var jävligt otippad att hitta det. Var det hela grejen? Kändes som jag skulle göra något mycket mer. Vi hittade, då har vi bara 4 noter kvar och leta efter, va? Jag tycker den är så fräckt. Då har vi 100% av alla noter och kommer Björnman bli nöjd. Vad kan vi göra i sängen? Väldigt oklart vad vi kan göra i sängen. Bunka på någonting. Jag får lite... Man kan göra mycket i säng. Bonka i sängen kan man göra. Men här ska vi bonka på något annat, ser det ut som. Pilla, stod det. Ah, nej, jag kommer ju dö snart. Point.
Och nu styr jag den. Kan vi hoppa upp i sängen? Ska vi bonka i sängen? Nej, det ska vi inte. Vi ska antagligen slå sönder någonting här. Y. Jag slår sönder något i golvet. Ja, då kommer vi ner här. Nu kommer jag... Ja, det finns hur många vägar som helst att gå. Nu kommer jag ner här. Har vi varit här? Det är enormt här. Men nu är vi här igen. Så det där ledde mig egentligen bara tillbaka, eller? Eller ronk i säng. Det är fan i grind eller ronk i sängen, Birman. Men där är oklar hur vi får bort. Jag kan inte spotta syra på den, men den här. Klicka på något. Inte bomerangaren. Inte elda. Okej. Okay. Och det där vi gjorde, ju gav oss ingenting då. Men vad är grejen med sängen? Det är ju garanterat någonting. Man kan ju inte åka mer. Vi kan inte hoppa upp på den, så hoppa upp i sängen. Ja. Och där pajas den. Det var pengar under sängen, men var det allt? Pengar under sängen. Chicken nuggets och pommes, fan vad gött. Inte dumt det. Favorit nuggets. Jag tror det alltid är Andari eller Diablo 2 sa Dio Nugget. Tänkte alltid på chicken nuggets. Guldnogat vill leka här. Ja, det är riktigt fint. Riktig vinmat. Där har vi mer speglar. Jag känner på mig att det här spökhuset är intressant, men att det här kan ta sin tid. Han! Kistan dödar oss. Ge mig något vettigt. Okej, vad är det där? Night Gleam Torch. Night Fuse is Sturdy Shield. Ah, vänta. Vi fick en reflekt-tjofräs. Betyder det nu att vi kanske kan klara det där pusslet i tornet? Men vi måste ju ha någon lyskälla, eller? Reflect Rays of Light.
Hur ska vi få den till att... Hur får vi in ljusen? Den må paja något antagligen. Nej. Laronk, kan han spruta eld? Hur laddar vi upp han då? Han ska ju uppenbarligen ha eld. Eldsvärdet. Eldsvärdet funkar ju bara om vi har fullt liv, va? Vad är jag uppe i för fel här? Det är mystiska grejer. Men jag sprutar som fan. Ah, men vi har inte den där sprut... Vi behöver vara en chili kanske, så vi kan spruta rejält där. Det är nog det vi behöver. Rejäl spruta. Men okej, nu medan vi minns det nu att vi har fått den här skölden. Då tänker jag. Ja, den är som sagt, det är bara en chili vi letar efter. Men han ska ju vara här någonstans. Hallå, Galindra. Det sprutar som bläcksprut. Vi är sprut ska det bli. Men först då ska vi lösa det här. Nu kan vi nog lösa det här pusslet, tänker jag. Allt bra, Galindra. Nu bör vi kunna klura ut hur vi löser det här skruttpusslet. Det är den där vi inte förstod oss på sist bara. Kan jag äta upp statyn? Nu ska jag få strålen att gå rätt upp. Fan. Lagt mig på soffan på jobb. Vad härligt. Det har gått framåt här. Vi har... Litt framåt har det gått. Vi kan inte slicka på. Vi har egentligen tagit oss... Jag vet inte fan vad vi har gjort idag egentligen. Vi har löpt runt massa på kartet. Prövde att finna massa ting. Det har inte funnit så mycket... Litt. Det måste ju vara något nu med spegel. Nu när vi har spegelskölden, eller? Den lyser där. Vart lyser... Då lyser det där. Men... Vad är greja? Vi ställer hon längst fram där. Så. Den lyser där.
Hur fan ska vi kunna träffa den? Den är lite okej. Vi kan blåsa dit. Vart ska vi ha hon då? Vad gör hon? Det här pusslet retar mig. Men nu är vi ju ett steg längre i och med att vi har den här. Vill jag tro. Men det är märkligt fortsatt. Någon som har något tips hur vi ska kunna lysa på den. För den spegeln där får vi inte flytta. På den enda vi kan flytta på hon är ju hon. Antingen där uppifrån eller nu så som jag har puttat ner hon. Ska jag vara draken eller spelar det någon roll? Kan han här lysa på andra sätt? Nej, det tror jag inte. Vad händer om vi uppgraderar den där skölden då? Det vet vi inte heller. Vi vet inte vad level 2 gör på den. Men längst ner, jag måste ju ha den strålen för att få upp den där. Och det kan vi inte göra här då. Nu ramlar jag, fan nu ramlar vi ner. Hela vägen med sanna. Men vi kan ju ta reda på vad som händer om vi uppgraderar den skölden. Det kan ju hända att den får en annan effekt då, så att den kan faktiskt tillverka ljus själv. Känns väldigt långsökt, för jag tror det är någonting med speglarna. Men det skadar väl inte, vi vill väl säkert uppgradera den ändå kanske. Regenerate HP while reflecting light. Jaha. Ja, ja, vi uppgraderar den ändå. Den ger oss ingenting just nu, men det är säkert trevligt. Och vi tar den också. Kan det vara någonting med magistövlan? Att vi ska sväva sakta ner? Fan, är Gelindra? 25 magic ammo drop känns. Nej, det här är inte lätt. Jag vill ju köpa grejer också. Alltså jag ville, samtidigt ville jag ju spara pengar. Nej, det här är fan inte lätt. Lägger nog en save och så skiter vi i det här. Vi får klura ut det här. Vi får klura ut det här någon annan dag.
Men det är så retligt, för vi bör ju klara det där pusslet, känner jag. Svårt kan det vara, liksom. Vad är det svårt? Det finns så många hemligheter gömda på den här lilla kartan. Den ser inte så stor ut, men det är fint, fan, det är mycket bös. Gömt. Jo, det kan nog vara svårt kanske. Det är nog jäkligt rätt. Okej, men vi... Då sover. Köp en flaska så är vi redo för spökslottet nästa gång. Spökslottet nästa gång. Jo, men då har vi bra utgångsläge nu, tror jag. Följer vi oss. Spökslottet när vi startar nästa gång. Ja, men det blir nog lagom. Ska vi försöka klura ut? Spökslottet verkar ju riktigt jobbigt. På 17.40 vi nöjer oss här med... Det